Då ska vi ta film nummer två, ekologi, och vi ska prata om faktorer som driver anpassning. Och vi har de här målen. Nummer ett, känn till några faktorer som påverkar arters anpassning till olika ekosystem. Nummer två, känn till begreppen samhällen, biomassa, arter, individer, population samt bärförmåga. Och sista målet, veta vad en nisch är och kunna ge några exempel på det. Och vi börjar med att prata om ekosystem med begreppen samhälle och biomassa. Därför att alla ekosystem består av olika samhällen. Vi har alla växter som bildar växtsamhällen. Och vi har alla djur som bildar djursamhällen. Vi har också alla organismer som tillsammans utgör ekosystemets biomassa. Och det är ekosystemets miljöförhållanden som bestämmer hur stora dessa samhällen och biomassor kan bli. Vi kan ha stora ekosystem men med lite biomassa. Och vi kan ha små ekosystem med hög biomassa. Och ett exempel på det är ekosystemet öken. Öknar är oftast mycket stora, men de har dåliga miljöförhållanden. Till exempel låg näringsnivå i marken och mycket lite vatten. Och det medför att trots öknens storlek så har den låg biomassa. Motsatsen till det kan vara regnskog. Regnskogen har goda miljöförhållanden. Det finns mycket näring och mycket vatten. Och det medför att även om vi tar en liten bit av regnskogen som vårt ekosystem så kommer den ha en hög biomassa. Andra begrepp som hänger ihop med det här, det är arter, individer och bärförmåga. Om vi tar ett ekosystem så innehåller det oftast många olika arter. Och alla arter är i sin tur uppdelade i olika individer. Individer är alltså djur av samma art. Och alla individer av samma art på samma område bildar en population. Och som exempel på det så har jag valt arten räv. Och vi har 8 stycken av dem. Här är varje enskild räv en egen individ. Vi har alltså 8 individer av arten räv. Och om de här finns på samma plats så utgör de populationen. Vi har alltså en rävpopulation på 8 individer i det här området. Och arter, individer och population kan utgöras av både djur, växter och insekter. Och det är ekosystemets miljöförhållanden som bestämmer hur många arter och individer som kan överleva där. Och detta kallas för ekosystemets bärförmåga. Ett ekosystem med hög bärförmåga kan ha många arter och höga populationer. Och ekosystem med låg bärförmåga kan inte ha lika många. Det beror på att växter måste konkurrera om plats att växa på samt tillgång till solljus, näringsämnen och vatten. Och djur måste konkurrera om tillgång till mat, individer att para sig med samt platser att bygga bon på. Och det här driver en mycket grym utveckling som jag kallar för anpassa dig eller dö. Därför att ekosystem ställer mycket höga krav på de arter och individer som vill bo där. Så bara de bäst anpassade blir mest framgångsrika nog att klara sig och sprida sina gener vidare. Ju större biomassa som finns, desto fler arter vill komma in och konkurrera om en plats där. Och konkurrens om plats och mat kan ske både mellan olika arter men också inom arten själv. Och där gäller exakt samma lag, som säger att den individ som har bäst egenskaper har störst möjlighet att få avkomma som överlever. Vi får då situationer där individer inom samma art slåss med varandra för att avgöra vilka som är starkast och därmed får rätt att para sig. Vi har också arter som slåss mot varandra, oftast på grund av mat eller platser att bo på. Och det här är ett exempel på två renar som slåss mot varandra, där den som vinner är den som får para sig. Och det här exemplet är två arter, lejon och hyena, som slåss över revir. Men det finns fler faktorer som påverkar ett ekosystem och dess utveckling. Det är mycket sällan som ett ekosystem är oförändrat under längre tid. Ekosystem är alltså i ständig förändring. Vissa förändringar är lokala och påverkar bara ett ekosystem, men vissa är globala och påverkar många ekosystem samtidigt. Exempel på det kan vara årstider, klimatförändringar, miljökatastrofer, mänsklig påverkan eller sjukdomar och angrepp. Och allt det här tillsammans påverkar ekosystem och driver arter att anpassa sig. Här har vi ett exempel på årstider. Det här är samma plats under vår, sommar, höst och vinter. Så de arter som bor här måste vara anpassade för olika nivå av solljus, olika tillgång på näring, olika utseende på omgivningen och olika temperaturer. Och exemplet under är en bild på en skog där ett antal träd har angripits av parasiter. Dessa träd kommer att bli sjuka och till slut dö. Och det i sin tur kommer göra att det här ekosystemet är förändrat. Innan vi slutar ska vi ta ett sista begrepp och det är nischer. Och det begreppet hänger ihop med arter som konkurrerar om plats i ekosystemen. Därför att alla arter konkurrerar om plats i ekosystemen. Och det gör att vissa arter väljer specifika platser att bo och äta på. Och en sådan plats kallas för en nisch.
Och en nisch kan antingen vara bred, alltså stora, eller smala, som är små. Oftast finns det bara en art per nisch, men om vi har fler än en så blir det konkurrens. Och då vinner den starkaste arten och den andra måste flytta på sig och hitta en ny nisch. Och det är oftast typ av föda som avgör vilken nisch en art har. Vissa arter till exempel äter bara insekter som lever på marken. Och andra arter äter insekter som lever uppe i träden. Och därför har de två arterna olika nischer. Och här är ett exempel på det. Det är ett ekosystem som består av mark och ett träd. En art kanske finns här och äter insekter som finns i marken. En annan art kanske lever här och äter sånt som finns vid rötterna. En art kanske bor på trädets stam. Och en fjärde art kanske bor uppe i trädkronan. Här har alltså arterna delat upp sig på fyra nischer. En på marken, en vid rötterna, en i stammen och en i trädkronan.